14 kvinnor har ofredats under ett år i Umeå. Och under det senaste överfallet så använde gärningsmannen en kniv som han hotade kvinnan med. Petter, är man säker på att det är samma gärningsman i alla de här fallen? Ja, helt säker går det förstås inte att vara. Men det är tydligen så att tillvägagångssättet är väldigt likartat i de här fallen. Alltså det är en ensam gärningsman som närmar sig en ensam kvinna som gör liksom olika närmanden, liksom försöker pussas och kramas och sådär. Så att det ser ut som att det är en stor sannolikhet att det kan vara samma gärningsman. Och alla de här äger rum på just campusområdet, alltså universitetsområdet? Ja, och man pratar ju om modus operandi, och som sagt, och då är det kanske så att den här personen på något sätt har intresse för personer som rör sig i det här området. Vår reporter Viktor Stenqvist, han befinner sig just nu på det området där det senaste överfallet ägde rum. Viktor, vad är senaste nytt där uppifrån Umeå? Jo, det senaste nytt är att vi idag har pratat med polisen som säger att ingen gärningsman ännu är gripen. Man har heller inte någon misstänkt gärningsman i nuläget. Men det som ni säger i studion, att det är här på campusområdet i Umeå som de flesta överfallen har skett. På de här tjejerna som är unga, födda på 90-talet allihopa. Men man arbetar brett och man håller förhör och man hoppas kunna få fram fler vittnen som kan leda till att man griper en gärningsman. Man berättar för mig från Västerbottenspolisen att det är just vittnesförhör som har sett överfall som man har saknat till stor del. Hur är stämningen där uppe, Viktor? Vi har träffat och pratat med ungdomar som bor och går på de här vägarna varje dag. Och man är oroliga. Det här är någonting som man pratar om. Och speciellt som det är ett skolområde där det finns mycket ungdomar tillsammans som såklart diskuterar det här. Så det har varit tryggt stämning, det märker vi på de vi har pratat med. Och flera har uttryckt sin oro över vad som har skett här. Speciellt de senaste veckorna när det verkar ha eskalerat, speciellt våldsmässigt. Ja, Viktor, vi ska faktiskt ta och lyssna på några av dem som du har pratat med idag. Vi hade varit på vår sittning och då skulle hon gå hem. Hon gick med några, men sista biten gick hon själv. Och då berättade hon att det var en kille i rånarluva som hade kommit och hållit för hennes mun och dragit kniv och sagt och viskat henne så här, make a noise, make a noise. Och hon hade knuffat till honom och sen hade han sprungit därifrån. Och det berättade hon. Och det känns ganska obehagligt att det var så nära och jag trodde inte. Det känns ganska overkligt också. Jag känner det att det är lite läskigt att gå själv och så. Så att jag håller koll på var jag går och mer nu än innan. Och ja, det är viktigt att jag vet vilka jag kan ringa och ja. Och om jag är lite så här mörkrädd och så kanske man har något nummer uppe så här direkt och ringer. Jag kan bara passa på att säga att polisen tror att det finns ett ganska stort mörkertal, alltså många kvinnor som inte har anmält. Och alla som har någonting som de tror kan vara av värde i det här fallet, kontakta polisen på 114 14. Vi ska ta och prata med Elisabeth Kvarnmark som är psykolog och även expert på just det här med sexualförbrytare. 14 överfall på ett år och vid senaste överfallet så använde gärningsmannen kniv. Vad tror du om den utvecklingen? Så det är en allvarlig utveckling därför att uppenbarligen så eskalerar det här beteendet. Det var vad jag fick höra häromdagen, 7 överfall på de närmaste 14 dagarna och sen det sista nu då med kniv. Och det är en riskfaktor när man använder vapen. Det tyder på att det kan eskalera ytterligare, att det kan vara en desperat person. Kan det bara gå åt fel håll nu? Det kan jag inte svara på säkert, men det är en allvarlig risk om man inte fångar in personen. Vad gäller sådana här personer som ofredar kvinnor och så vidare, finns det något som kännetecknar dem? Ja, det finns vissa gemensamma nämnare, men det är också en just när det gäller den här typen som överfaller flera gånger och tätt efter varandra, så brukar det handla om en stark tvångsmässig sexualitet som är svår att styra och som där det finns väldigt en stark ångestproblematik bakom det hela också. Och samtidigt så är det ju, verkar det ju vara ganska planerat eftersom det sker vid samma tid på dygnet och ungefär i samma område. Så det är ju inte impulsstyrt så, men ändå, jag tror att det handlar om en stark ångestproblematik. Och det är också
en hög riskfaktor för att det ska ske flera. Hur stoppar man en sån här person då? Ja, genom att fånga in honom förhoppningsvis. Sen det är klart att det kan ju vara så att personen själv lyckas bemästra det här. Vi vet ju egentligen inte det, hur många som kanske gör det av sig själva. Men så som det ser ut nu så tycker jag det ser väldigt allvarligt ut. Så, kan man bota personer som har det här beteendet? Ja, det kan man. Och det är också därför som man behöver fånga in personen och få honom under behandling. Tack så mycket, Elisabeth Kvarnmark. Ja, tack.